Ulele, ule, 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 ule. Ja, jag skulle göra reklam här för några. Vilka det var nu? Det var några från Chicago eller vad det var. Ja, det här är Olle, Olle, Olle. Ja, jo, nu börjar de titta underligt på mig in i studion här. Vad gör du här inne, Eddie? Du ser så konstig ut i ansiktet. Ett reportage ifrån riksdagshuset av Olle, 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 Olle. Ja, här står jag i riksdagshusets lilla diskussionskammare, en nyinredd kammare. Och jag frågar statsminister Torbjörn Fälldin: finns det någon sanning i de här ryktena att ni skulle vara idioter? Ja, tack för det. Gösta Boström, finansminister. Vad tycker ni om det här, om man säger så? Ja. Och Olof Palmgren, oppositionsledare. Finns det någon sanning i de här påståendena från Expressen? Ja, Ola Ulfsson. Vad säger ni då? Ja, Lars Wernersson, har ni något att tillägga? Ja. Jo, för fan du, här sitter jag i mörkaste Småland. Eller menar, i New York, menar jag, New York. Jo då, så jag gör en intervju med den här Lester C. Garrett. Det är en rätt storvuxen kar. Han har kört blues nu i många år och rock'n'roll och sånt. Och lite annat blandat och så. Och jag ska göra en intervju med han här nu. Han har på en skiva. Det är den senaste skivan de har gjort här, som ni hör här bakom. Ska fråga han lite brännande, aktuella, politiskt intrikata frågor här. Jo då, jag är väldigt van vid intervjuer. Det ska bli trevligt det här. Ska jag fråga honom här. Do you, have you been in Sweden any time? Yeah, I'm in Sweden.
four times and I was down in North Saskatchewan and made them. Yeah, you were right for jävla fint det. Yeah. I think you speak English very well. How kommer det sig att you so well English speaker? Well, I was born in Germany, you know, and I went down to North Saskatchewan. Yeah, det är rent för jävla fint det. Yeah. And so should I ask, what do you think of the future for your band here that you call Lester C. Garrett? Well, I was down all four. One, yeah. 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 Yeah, you. Det är bra det. Det är bra det. Ja, jag ska översätta sen vad han säger så här. Yeah. Jo då, det förstår jag precis på ögat vad han säger. Jo då, det. Yeah. Jo för världen, det gör jag. Ja, så ska jag fråga här den sista frågan. Is it funny to go by sån här subway in New York? I was born in Alaska in 1945, you know, and I was down in Hellenburg. Yeah. och så har jag en fråga här som de bär mig att jag skulle fråga hemma i Sverige då. Shoot me. Do you want to kick me all that you can right on my ramrod? Sure, man, sure. Well, it's time to make my daily phone call. 4, 2, 0, 8, 9. Hello? Hello? Is anybody there? Vem är han egentligen? Lester C. Garrett. Ah, secret, secret. Ja, nu har vi äntligen fått tag på Olle i New York som är där och ska göra en intervju med den här Lester C. Garrett. Alltså en riktig intervju nu, inte en sån där bluffintervju som vi hade innan. Vi ska ha Olle på tron här. Är du där, Olle? Olle, gapa inte så förbannat. Olle, håll igen lite. Det låter fan. Du hörs inte vad du säger för någonting. Nej. Olle, din jävla landstrykare. Det hörs ju ingenting. Ditt förbannade tryffelsvin! Jävla skåning! Förbannade jävla idiot! Idiot, säger jag! Mitt dyra New York-samtal! Håll truten! Lägg på luren, din fan! Jo, vi har en gubbe här. Han är från Småland. Han heter August Nilsson. Han är utifrån Rävmåla. Och du är ordförande för Småländska missnöjespartiet. Vad är det för någonting ni är missnöjda med? Ja, vi är missnöjda med allting. Allting så att vi är. Ja, men vad är det som gör missnöjda med allting? Ni måste ju peka på någonting. Ja, vi pekar om vi ska åka ut till Växjö så pekar vi mot väg Växjö. Ja, men jag menar, ni måste peka på att ni säger att ni är missnöjda med allting. Vad är ni missnöjda med? Ja, det finns väl inget idag man kan vara nöjd med. Det är bara en jävla hop och skit i försöker lura på en. Bara en massa jävla jävelskap jag håller på med. Det finns väl inget man kan vara nöjd med idag. Ja, men kan du utveckla det lite mer? Vad är det ni är missnöjda med? Ja, vi är missnöjda med allting. Så att vi är. Det sa jag ju, så att vi sa. Vädret är inget att ha.
Ja, maten här vill inget att ha heller. Maten? Ja, det vill inget att ha. Vi är missnöjda med allting. Ja, var det slut här nu från Olle och Leolé? Du får ta över där uppe hit och vara klok huvudet när jag är. Nu ska jag gå och sypa. Ja, tack där nu när det är nerifrån. Nu räcker det, tack. Ja, Olle och Le, hur är det med där nere? Nej, precis vad jag gör det. Ja, det gör jag. Ja, det är bra. Vill du presentera gruppen Manfred Willes då? Det ska jag säkert göra det. Det ska jag göra. Har du någon intervju med Manfred Wille själv? Nej, du, han ligger och spyr här i ett hörn här nere i källaren. Han är kanonfull. Det ska du inte tala om för fan att vi har 14-åringar som ligger och spyr här. Jag menar, ja, då får du väl ta presentationen själv då. Det ska jag säkert göra, det ska jag säkert göra. Ja, kör igång Olle. Varsågod. Ja, tack ska du ha. Jo, Manfred Willes, det är en fin grupp det. Det är unga pågar som spelar gitarr och bås och trummor för det bara. Just nu på den absolut sämsta jingel som någonsin har gjorts. I det sämsta programmet som någonsin har gjorts. Radio Rumka. Vi är så dumma så vi har inte ens vett att säga Radio Rumka. Because here I come. Nej. Fan vad dåligt. Ja, det här är Olle, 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 Olle från Radio Dynghögen. Bakom Dynghögen till vänster, ner mot den stigen vi brukar gå ut och pisa i skogen. Ja, jag avbryter Radio Ronka här för ett lokalt mycket viktigt meddelande. Ja, det är nämligen så att mellan boningshuset och lagården så har det kommit ut 4 hönor som springer lösa. Och man kan ramla på dem och skrapa näsan i gruset. Ja, och kör inte ut med dynkärran nu så att ni kör över dem och hör hönejävlarna. För då får vi inga ägg till frukost imorgon. Ja, och så tillbaka till Radio Ronka från Radio Dynghögen. Olle, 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 olle. Ja, där är Olle, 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 från Radio Dynghögen, här vid Dynghögen. Vi bryter Radio Ronka här för ett mycket viktigt meddelande. Ja, det är nämligen så att hemmansägare Sven Andersson och drängen Ola Månsson har drabbats av en fruktansvärd renneskita. Så nu är skithuset upptaget. Båda hålen här ute är upptagna där de sitter och skiter på uteskithuset. Och in i skithuset, där har det blivit förstoppning i, så det går inte att använda. Så ni får gå ut bakom här ute i skogen i ett hål som jag grävt för tillfällighetsskull och skita där i. Det var ett viktigt meddelande från Olle och Le och Le och Le på Radio Dynghögen. Ja, det här är Ola Månsson från Radio Dynghögen. Jag är inte så van vid att prata, men han reportern har gått och satt sig och ronkat på skithuset. Och jag ville bara meddela dig att ikväll ska jag hälsa på pigan Stina Johansson. Så jag skulle vilja att du hade underbyxorna här när jag kommer fram. Ja, det var väl det hela. Ja, nu kommer Olle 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 här. Ja, det kanske inte var så viktigt det där, men han är ju lite dum i huvudet, den här Ola Månsson. Det var allt från Röde Dynghögen. Ja, det här är Olle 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 som avbryter ifrån Röde Dynghögen. Vi har ett mycket viktigt meddelande. Det är drängen Ola Månsson som har ett mycket viktigt tillkännagivande att göra som berör hela nationen. Varsågod Ola. Ja, det är så att jag ronkade 4 gånger idag. Och jag fick då gå varenda gång och det har jag aldrig fått förut.
Ja, då hör ni. Det var ett viktigt meddelande från Radio Dynghögen. Från Olle, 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 Olle. Hör tillbaka till Radio Ronke från Radio Dynghögen. Ja, tack ska du ha, Hitler. Det var trevligt att få göra ett inslag här från Radio Dynghögen. Och vi ska ha en intervju med hemmans ägare Sven Andersson. Du ska berätta om det mest tragiska som har hänt dig i hela ditt liv. Det är en historia som dryper av tragik och tråkigheter. Vill du berätta det inte var Sven Andersson? Ja, det var 1943. Då var jag med i finska vinterkriget. Ja, jag rögar för mig. Jo då. Och då fick jag en sån här. Jag fick en sån här maus och kula rätt i höga axeln. Ja. Så jag kan inte röra armen när jag har den i höftet. Så jag har inte kunnat ronka sen 1943. Och det tycker jag är tragiskt. Ja. Och käringen, hon har ont i fittan, så jag får knulla henne i rövhålet. Ja, det är fruktansvärt tragik som kan uppstå i människans liv. Ja, det är det säkert det. Ja. Ja, tack ska du ha. Tack ska du ha, Sven Andersson. Och tillbaka till Radio Ronka, ifrån Radio Dynghögen. Nu ska jag gå och sypa. Ja.